Ja, kör vi Cyborgs inhandlat vecka 44 och vi smygstartar lite med sån här liten fodral till Super Nintendo som är taggat med Super Mario World. Lite rolig kuriosa. Skaffade även ett det är saker och ting som rasar här. Ett till just Super Mario Kart, för att jag råkar ju ha ett japanskt Super Mario Kart. Så har man stoppat ner det så ser det ut så där. Liten godbit, bara bonusen. Nu ska vi se. Vad jag menar, skaffat är en sån här Mega Drive Master System konverter som man stoppar ovanpå. Tackar vi Gassi för som hjälpte mig att fixa. Vidare har vi Druid till Famicom Disk System. Biosen Shidan. Dragon Buster. Dig Dug 2. Sen spelen jag bytte till mig från Gassi. Hello Kitty World har vi spelat visat upp. Och Kokoron har vi också spelat visat upp. Och lite SNES. SD Great Battle. SD Great Battle. Ska vi se, får vi plats med mer saker? Ja. Sen har vi Super Mario Picross. Jag gillar ju Picross-spelen. Skitbra. Har vi en kulthit. K. Även känd som Mr. Mosquito i västvärlden. Så har vi två godbitar. Zelda Ocarina of Time. N64. Och Zelda Majora's Mask. N64. Kör Rat Pack som har gjort deal med mig. Fast dealet är fortfarande pågående. Ja. Sen har vi ju Hyrule Warriors. Och sist men inte minst, Bayonetta-packet. Som jag nu har klarat av. Idag klarar jag Bayonetta 2. Så bra det var. Ja, det var det jag fått denna veckan. Bra skörd. Trasig fjort. Bra skörd. Hej hej.